Ja, god eftermiddag Anders och välkommen tillbaka till eh, ett eh, nära julavsnitt med Teknik i Akademi. Och nu försöker jag göra så gott jag kan här för att efterlikna Johans fantastiska one-liners när han inleder. Men det blir aldrig så likadant. Det blir inte den där gudkänslan. Nej, så det är ingen ja. idé att försöka. Jag försökte ju prata med ChatGPT innan där och fråga, kan du ge mig några bra förslag för uh, uh, några one-liners? Jag vågar nästan inte läsa upp dem, för de var ju lite för... Jag gör inte det? det var så nej. Och GPT är så intressant. Ja. Uh, men nu är vi här igen. Och uh, Johan, uh, han var väldigt upptagen nu under eftermiddagen. Uh, och uh, det finns ju en anledning också att vi inte har poddat nu på de senaste, vad blir det nu, flera veckor i alla fall. Och dessutom innan Fredrik. förra avsnittet var det också flera veckor. Eh, så någonting har ju hänt. Och vad är det för någonting som har hänt då? Ja, vad har hänt för någonting, Fredrik? Ja, för det är inte du som stoppar upp nu, Anders. Det... Nej, känner mm. det känner inte jag. Nej. Nej, så här är det ju. Det har ju inte hänt någonting inom AI. Det är väl därför, va? Så måste du naturligtvis säga. Absolut ja. ingenting. Det står helt still. <laughs> då får vi nu det som tillägg här nu att det var vi alltså ironiska eh, när vi sa detta. Men jo, jag och Johan har eh, haft fantastiskt mycket att göra på eh, inte bara ett jobb utan eh, på två jobb. Det är nämligen så att både jag och Johan driver också en startup. Och eh, det finns helt enkelt bara så mycket tid på dygnet så eh, det är svårt att få ihop. Så att därav att vi inte har kunnat podda så mycket. Men vi har sagt att vi sänker ambitionsnivån lite grann. Det var så du sa till mig, Anders. Mm, precis. Ja, vi, sen bara kör vi. Vi, vi, vi lägger ja. ut det vi har och sen kör vi. Så vi ska försöka vi sätta en tid och köra dem eventuellt lite kortare istället mm. då. Bättre att det blir än att det inte blir. Precis. Och det här blir väl ett sånt avsnitt då där det blir Istället för att det, det inte blir, det. blir... Jag hotade ju nästan med att köra själv idag om det inte blev någonting. Ja, precis. Ja, då kryper vi till kosset, och kommer vi. Ja, ja. <laughs> ja. Mm. ja. Du hade gjort någon... Vi tänkte vi skulle ja. prata lite återblick. eller så? Ska vi... Vad vill du? Ja, var, vad ska jag. vi börja, Anders? Börja med återblick och sen... För det är ju ändå med trots allt lite grann som har hänt. Ja, åter... återblick Det är ju först. faktiskt så här att det är igår, det är exakt ett år sedan du och satt och chattade på Messenger om ChatGPT. Oj, det har ah. hänt någonting. Ja just det, det, är den 11 december, det var runt Lucia där förra året eh, som ja, vi precis. gjorde någonting. Ja, precis. Ja, det skulle man nästan hitta den där chatthistoriken då, det hade varit lite kul och, mm. ja, ja, vi verkligen. kanske kan leta upp den. det ja, jag inte riktigt med här. Men Aj. jag gjorde en liten, en liten återblick, en liten liten återblick. Ska vi köra? Det så. den det funka. På denna bild står inför ett historiskt teknikfönster. Det är den 21 december 2022. Julen nalkas och i kontrast till det mörka och kyliga Kalmar samlas Fredrik, Johan och Anders i en värld av upplyst förväntan. De talar om en nykomling. En händelse som bara några veckor tidigare gjorde entré i våra medvetanden och som för alltid skulle förändra framtiden. Chat hade anlänt en artificiell intelligens som inte bara lovade att revolutionera teknikens värld, utan också hur vi kommunicerar, tänker och förstår. Ja, ja. men på denna bild står det... Ja, ja, det var ju lite Hans vilja och svart på vit känsla enligt ChatGPT. Ja, och ni som nu bara hörde detta så var det också en liten film till det här eh, ljudspåret. Små, då. Blick, små återblickar från den, ska vi kalla det för konferens vi höll den 20 december, 21 december kanske, mm. förra året. Det var ju ändå, jag menar någonstans där började det och om vi nu tänker tillbaka då, vi går ett år tillbaka i tiden, lite mer än ett år tillbaka, för det är ju ett år och, vad blir det nu, två veckor ungefär då. Mm. Brukar man säga den 30 november? Visst var november, det, som? det precis, så? Ja, precis. Så tolv dagar sedan. Precis. Och den 30 november, det var en onsdag, vill jag minnas. Eh, nu kan ju folk tro att man är någon sån där autistisk person då, som kan sätta ihop datum och dagar nu, men jag vill minnas att det var en onsdag. Det går ju snabbt mm. att faktachecka. Eh, mm. Men då släpptes ju ChatGPT eh, öppet, eh, bara sådär, som en bomb. Och det dröjde ju till på fredan vet jag innan jag testade detta. Jag var alltså två dagar sen på bollen och det kan jag skämmas lite idag över, men så var det i alla fall. Och eh, därefter så var det full fart den helgen på lördagen så satt vi i någon chatttråd på Facebook, du, jag och sen tror jag Johan Leitet, han var också med, jag samma jag. tråd jag vill jag minnas. Ja. Och sen dök det upp den ena efter den andra, vi bjöd in flera från Kalmas mm. IT-nätverk då, så vi hade Navigaf, var ju fler från det företaget och mm. Bontouch tror jag var med också. Bontouch var med, ja. Kalmar Science Park. Exakt. Och då sa vi det att det här måste vi göra någonting på, det här är stort. Vi identifierade det med en gång, vi var redan så, det var så hypat. så vi kunde vi inte göra någonting annat. Ja, det var så här, det här är helt galet och vi, vi visste inte, det, vi, det här måste alla veta nu. Det var lite så här, vi måste gå ut och skrika, mm. eh, alla måste testa ChatGPT. Lite så kändes det just då. Eh, och vad, vad sa vi då? Ja, men, vi måste göra ett event på detta. Och, eh, mm. Det roliga var ju då att, jag tror det var, var det Henrik på Science Parken som bara, ja. jo men vi kan planera in någonting här i mars eller vad det var för någonting. Ja, då har ju världen gått under så ja. vi måste skynda oss. <laughs> ja. Ja. Så, nej, så det blev ju någon vecka jul. senare. Hade, du sa nej, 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 nästa vecka. Ja, och det gick ju. Det var ju lite kul, vi, vi lyckades få igenom ett event då bara på en en veckas vassel mm. Och det var ju trots allt rätt mycket, jag tror det var närmare ja, 30-40 personer som dök upp tror ja, jag det var. Något ja, mitt under brinnande jul ja. stress och, och allting. Det gick ändå. Jag gillar att vi också körde GPT-all-in där, med hela inbjudan och presentationen, den lät vi chat-GPT skriva. Där ja. vi byggde presentationsbilden till Kalmar Science Parks sida mm. Ja, just det, allting var ChatGPT mm. rakt igenom där ja. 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 ja, det var ju kul. Men då var det var det. Där, där. Eh, och den ligger ju fortfarande som något historiskt dokument uppe på YouTube. Vi eh, streamade ju hela den. Och det var ju lite roligt för det var ju precis i början av Do anything now. Dan, jag vet du pratade om det. Dan pratade jag om då, ja. Precis. Ja. Och eh, jag hade ju en... Eh, jag tror jag pratade om, jag försökte koppla detta lite mer till historia och jag pratade mm. om ångmaskiner Stärk. och väldigt lite AI. Det var så här, jag började på ångmaskinen och eh, eh, drog några paralleller med industrialiseringen kopplat till vad vi, som nu håller på att hända då. Jag tycker själv att vi lyckades göra ganska goda spaningar där för ett år sedan. Ja, verkligen. Där, jag tittade lite på det nu innan här. Så tycker jag tycker nog att det höll en ganska hög nivå faktiskt. Ja, och det är ändå, ja, det är lätt att klappa sig själv på axeln förstås. Ja. Men det var, det var väl lite där det började i alla fall. Eh, i, eh, I lilla Kalmar då. Ja. Det var, så såg det ut här då. Eh, och hela universitetsvärlden och alla lärare var ju Bra lite... Ja, så här, hur ska vi göra nu? Och så där. Det, och det, ju, det roliga är ju att det är ju ingen som vet det ett år senare heller. Alltså det, det är ju fortfarande som att jag tror rätt många faktiskt stoppar huvudet i sanden och inte riktigt... Det är många rutiner som ser lik, liknande ut skulle jag vilja säga. Ja. Oroväckande många. Ja. Ja, men ja, precis. Mm, då vad händer sen då? Ja, det blev ju, det blev ju chock eh, först, um, hur påverkar det är, Men sen kom ju fuskdebatten såklart. Ja. Och, och du och, och Johan dundrade på. Med, ja, precis. Vi började ju podden lite grann som att vi egentligen inte tänkte att vi skulle göra en podd. Så nej. om man nu tittar bakåt nu, nu plockar jag upp här nu den här uh, listan på alla våra poddavsnitt då. Tittar man på den nummer ett, då står den ju daterad till den 5 december. Det första avsnittet, jag tror detta var då, det var ju måndagen precis då, efter den här helgen. Mm. Eh, och, eh, ja men då kan det inte varit ett år sedan tionde, ja det kanske tas fel på en vecka där då. Mm, ja, kanske. Ja, men... Eh, det, det gjorde vi ju bara lite som en, en YouTube-inspelning på att detta måste alla veta nu. Så då satte vi oss och körde detta i StreamYard, jag och Johan. Utan, alltså det var egentligen ingen, totalt ingen förberedelse alls. Vi stod i korridoren och sa att vi måste spela in någonting nu, alla måste veta. Så från tanke till handling, pang. Och det är ju en av de, mest sedda YouTube, om det kanske är den mest sedda, jag är lite osäker, men en av de mest sedda YouTube-avsnitten vi har på våran sån eh, YouTube-kanal, det är ju just det första avsnittet. Det blev ju någon liten viral spridning på den och jag tror det pratades om det här av YouTube-avsnittet i andra poddar och, och eh, så. Eh, jag blev väldigt kort, under en kort period där så, så var man lite så populär i media också, så jag var med i jag var ju med i ett 20 minuters långt program där jag satt i direktsändning och pratade AI i P1. Uh, ja, det, det, var, det var en liten konstig känsla där. Och då pratade jag redan då om att det fusk har pågått alltid och det här förändrar egentligen ingenting annat än att det blir ett enklare för alla. Och och skriva sina texter och att det kommer vara svårt att kontrollera om de skriver om en AI eller inte. Det var december förra året och vad har hänt? Ja, vi är fortfarande där, fortfarande samma sak som är på den sant. varje dag fortfarande. Du gör det? Alltså det är så? Yeah. Ja. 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 ja, det är roligt. där. Men så gjorde vi väl ett par avsnitt där. Jag trodde vi gjorde tre avsnitt, jag och Johan, innan vi kom på att vi, vi kanske borde göra, vi borde kanske kalla detta för en podd. Mm. Det var nog så, för, och de första tre avsnitten var det mycket video med. Här kommer Johan ju! Smyger sig in. Jag tänkte, smyger. Välkommen. Så där, jag har haft föreläsning. Så att den... ja. Men du Johan, mm. eh, du lät lite dåligt med micken där tror jag. Så. Men eh, du måste inleda. Eh, vi, jag kunde inte göra det innan, så du, du får dra någon sån där bra inledning som du brukar göra. Jaha, du menar bara sådär, så där... uppstuds, så. Ja. så. Och så ska jag klippa det här sen också, hade du tänkt dig då. Så att ni som lyssnar nu, ni kommer redan ha hört det här som jag nu då ska säga. Nej. Och så får ni höra nej. det igen. Eller? Vi, nej. Vi det. det får du göra du får gärna klippa det om du vill. Men, äh, ja, men det. nu har jag lagt upp det så, så fint för det. Jaha, nej men då, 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 då kör vi tänker jag så. Bjällrarna de bara... Eh, vad heter det? runt omkring och julljusen, de glittrar och utanför mitt fönster här så har... De, eh, Kalmar kommun, varit så fina och ställt upp en sån här Kalmar-skylt som, som glänser över fjärden här utanför eh, Kalmar slott. Och eh, allting är juligt och härligt, förutom i alla fall vädret i Kalmar som nog aldrig har varit sämre. Det är två plusgrader och regnar eh, is. Eh, hur är det med er? Så hade jag nog inlett. Men nu har ju ni redan berättat hur det är med er, så att, <laughs> jag antar att vi kan skippa den biten. Ja. ja. Ja, vi har avhandlat det det allt, det det. Som, allt som hänt senaste året här under tiden du var borta. Det, mm. ja, för ja. Ja, det var inte meningen att komma in och avbryta. <laughs> lyssna lite. Nej, äh, äh, jättebra att du är här. Vi var faktiskt på, jag, just, vi går igenom lite avsnitten. Vi tänkte vi skulle prata igenom lite det här som har hänt. Vad har hänt sen förra? Så vi pratade, en del om den här konferensen vi hade. Nu ska vi inte upprepa oss i en podd där, för det känns ju lite jobbigt då. Men vi är i alla fall på första tre avsnitten. Alltså de första tre avsnitten innan vi kom på att det här mm. var nog egentligen en podd vi gjorde. Just det. Ja, och den första gästen vi hade, vem var det Johan? Kan det vara Anders? Ja, det var ja, det Anders. Ja. Ja. <laughs> Avsnitt fyra. Ja, och det hette, vad hette det avsnittet fyra? Mer i jo, kaninhålet med Anders Bjarby kanske? Ja, det är helt ja, rätt. Är <laughs> jag körde samma presentation som jag körde på konferensen, har jag för mig. Just det. Ja. Eh, och det var ju ett, ett spännande avsnitt, eh, kom jag ihåg. Och jag tror att det var nästan lite spännande att bara titta om det. För att en del av de grejerna som du gjorde under det avsnittet går ju nästan inte att göra idag. Den hans... grejen är ju svåra idag. Ja. Terminalprylarna funkar ju fortfarande. Och vi pratade också om, jag tror du tog upp under det avsnittet där, eh, om Steve Jobs tal där. Det har ju varit många gånger som är lite tema. Kommer du ihåg det, Johan? Mm, vi fick ju det tipset från någon lyssnare. Kan det ha varit Rickard kanske? Eller någon annan? Nu, det står faktiskt jag minns inte. tips, tack, mm. till David Ek i våra körnotor. Ja, då Jampo, ja. ska vi rätt till, till rätt mm. person där. Um, precis, nej, men jag har kört den på lite föreläsningar och en av våra andra gäster här uh, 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 har jag också stött på att uh, det har körts på lite andra föreläsningar och så där. Så att det, det har varit mycket Steve Jobs. Så. Den är ju faktiskt fortfarande vettig att gå tillbaka och titta på. För att det är nästan lite spöklikt, kan jag tycka. Just att han berättar mm. om det här att kunna prata, om, eller prata med, sina, med, med sina lärare, eller gamla filosofer istället för bara om dem. Mm. Och sen efter det så hade vi ju en gäst till. Vi hade mycket gäster i början. Jag vet inte riktigt var, varför vi hade det. Men vi, vi, hade, vi hade en tanke om att vi skulle branda podden som en teknik, lite mer allmän teknikpodd inom, i, inom akademin. Då. Mm. Mm. Eh, det var gott, ju vi inte riktigt... Vi ska, vi ska ju prata om annat, men vi pratar ju bara om AI. Ja, det har bara blivit så. Och det, vi kommer väl fortsätta vara nischade där. Eh, jag ser ingen anledning att byta eh, på något sätt eh, spår. Vi har ju nämnt vid något tillfälle, tror jag, om jag minns rätt nu, att eh, kanske en namnändring, eh, om vi ska fortsätta detta, skulle vara eh, en bra sak. Eh, så man får väl komma in med något förslag där om det är så att... Ja, det är väl bara att vi ska göra det, tänker jag. Eh, så. Eh, absolut. Men då pratade vi om AI i en IT-organisation, då hade vi in våran it-chef på Linnéuniversitetet, Peter Bergehamn. Det var ju ett trevligt avsnitt också, och det har ju också gett en del avtryck tror jag i vårt, alltså om man säger att universitet är väldigt eh, proaktiva inom AI. Jag är inte säker på att vi är snabbare eller långsammare än något annat universitet vad det gäller att ta fram policy och sånt, för där, där, där tror jag vi står inte ut någonstans, men där tror jag de tror flesta nu, universitet, om inte alla har, har någon form av policy på plats, ja. precis som Linnéuniversitetet, så det finns nog på de flesta ställen. Men, men det har varit en väldigt framåtanda, skulle jag vilja säga, inom vår egen förvaltnings-IT-förvaltningsorganisation. Så det ska de ha stort cred för, och Peter i, i, i spetsen då, som IT-chef. Så tror jag det kanske har varit det på många andra universitet också, men det har varit mycket framåtanda där, och väldigt så här nyfikenhet. Uh, ja, jag tror vi pratade om, jag läser show notes här om du undrar Johan så du får plocka upp den på där. Uh, GPT takes the bar exam vet jag vi pratade om vid det här tillfället också för det också var en rätt stor grej där i början. Det här var ju ändå i januari så vi pratade om en månad in i chatt-GPT. Och då vet jag att den klarade av den här bar exam, eller den fick väl i alla fall tillräckligt högt betyg för att liksom passa den då. Då pratar vi om GPT-3.5. Eh, och bar exam var ju, om jag minns rätt nu då, det är väl någon eh, legal, eh, juridik eh, i USA då. Och så det var ju jättestort, det, det ramlade ju ut grejer om hur hur liksom bra den var på, på olika saker och så. Då. Och, eh, vi var väl fullt inne i det här, jag, tror du, jag kommer ihåg Johan, du pratade om att du skickade in en sån här modell, XML, mm -hmm. och du fick ut quizsvar svar och du kunde få den formaterad. Och varje dag var ju en upptäckarglädje mm. och jag tänker Anders också, du satt där och du gjorde allt för att bara komma djupare och djupare in ner i kaninhålet. Ja. Eh, det kanske inte för dig inte är någon skillnad nu, jag vet inte. Men för mig var det ändå en, en väldigt så här, ny mark och en väldigt mycket. Och, och det här också att hela Twitter, det vore intressant att titta på det här ur sådana big data analysspår då, men hela Twitter, som då hette Twitter också, för det har ju också ändrats, men det var ju, varje dag var det ju någonting om, om detta kan ChatGPT göra, wow, och så här, hela tiden kom upp det grejer och sånt då. Häftigt. Sen hade vi Troed med. Precis, det var ju spännande. Vi har ju följt honom på, på avstånd på Facebook i många år. Så, där. så att det, var, det var kul att ha med Troed. Jag har upptäckt, eller jag förstått att det kan vara en person som väcks, väcker känslor på båda håll och sådär och i vissa sammanhang kanske lite kontroversiellt till och med. Han gillar ju att utmana genom att dra saker till sin spets, vilket jag tycker ofta är spännande, det vill säga att man Istället för att bara fundera på vad händer om vi, gör, om vi flyttar oss lite åt, åt höger, höger, eller nu menar jag inte politiskt spektra här på något sätt, utan vi flyttar oss bara lite i, och, och tänker vad, vad skulle hända då? Så vill ju han gärna gå, dra i det hela vägen, om, säger, om, vi, om vi inte använder det här överhuvudtaget, utan vi tänker helt nytt, vad kan hända då? Och det tycker jag är jättespännande, att, att göra den typen av tankeexperiment. Och eh, det är kanske därför också att han, om, om man löst taget tag, tar vissa citat och sådär så, så kan det verkar ganska extremt då, men, men jag tror att det handlar väldigt mycket om att, att uh, utöka sin uh, tankeutrymme tanke, på något sätt uh, i det fallet. Mm. Du parade ju ihop mig med, med Troed också på en här Fredrik för, mm. för några månader sedan. Det var jättespännande så vi satt och pratade AI och presentationsteknik och annat. Det var just då när vi var ute och föreläste väldigt mycket och Troed gör ju väldigt mycket föreläsningar och sådär. Så, där. så han, han tipsade mig om, som jag har tagit efter, att man, när man, <hör> han åker ut istället för sådana här klicker, klassiska klicken som när man klickar i presentation, så har han en presentationsfil som är 300 slides. Och <hör> sen så har han en streamdeck. Där som är en liten, det är som en eh, liten fjärrkontroll med ett antal knappar på som man kan programmera de här knapparna. Eh, och, och då har han programmerat så att om man klickar på kanske den första knappen då kommer man in i någonting, något område eller del av presentationen och sen kan han välja slider då på nästa sida där. Och så då kan han snabbt klicka fram exakt vilken slide han vill ha. Vilket gör att man kan hålla väldigt dynamiska föreläsningar. Tänk på dig Fredrik, det skulle passa dig för du vill gärna när du föreläser och man får någon fråga. Så vill man ta upp frågan och så vill man gå dit och fortsätta presentationen mm. där och så där. Så att de inte är så statiska. Och då, mm. då är ju det här ett jäkla bra tips. Och så egentligen, för vi har ju nu, jag vet inte hur många presentationer vi har och skulle vi med det innan Anders också, så vi har ju säkert 60, 70, 80, 90 presentationsfiler nu för olika presentationer vi har hållit till höger och vänster. Om man istället mm. bara lagt in dessa i en stor masterfil och sen så hade man kunnat liksom hoppa runt. Det tycker jag hade varit spännande. Ja, vi borde göra det. Eh, nej, det håller jag med. Men då ska man ha tid att göra det. Det är enklare att göra trycka med högerknappen och trycka duplicate på förra presentationen och sen gå in och ändra och sen lägga dem på rad allihopa. Mm. Eh, tyvärr så är det enklare. Sen hade nu, vi... Kanske jag, ja, ja. Jag, jag tänkte så här, nu bara kommer jag in och ni har ju säkert en plan här. Men, men jag vet inte om ni har tänkt, <laughs> tänkt på det. Det har ju faktiskt det har ju pratats mycket Spotify Wrapped eh, senaste månaderna här, att man har kunnat gå in i Spotify och få reda på vad man har lyssnat på. Konstaterat att, att jag tror hela Sveriges befolkning eh, lyssnar som i för det var väl den enda svenska staden som fanns representerad här då. Eh, men det har ju släppts en eh, Spotify Wrapped för vår podd också. Har ni koll på det? Nej, vi hade ingen aning om. Nej. Nej, men jag tänkte vi, vi kan väl då titta på den. Det kanske är, vi är ju inte så himla stora så att det kanske har hänt så mycket. Men jag, jag, jag tänkte, eh, vi, kan, vi kan väl bara snabbt kolla igenom eh, tillsammans då. Eh, är det är jättespännande, det hade jag inte koll på. Nej, eh, så här har vi Teknik i akademi, din rap det här, nu kör vi. Eh, folk gillade din vibe under 2023, står det. Jag vet inte, det här känns som en sån grej som oavsett om man hade en podd under 2023 eller inte så gillade alla ens vibe kanske. Eh, och eh, är du redo att köra igång toppen, står det här nu då. Eh, vi får se. Eh, eh, det populäraste avsnittet, galnaste veckorna inom AI hittills, nummer 17. Jag minns inte, men det, det måste jag ha varit i det här när, när liksom Midjourney kom med uppdateringar, GPT-4 släppte, allting hände, liksom. Microsoft mm. eh, introducerade Copilot, och Google släppte Bard, och ah, det var ju helt... Förmodligen. Helt crazy, eh, ja. på ett eller annat sätt. Eh, ja, det, det avsnittet streamades 102% procent <laughs> gånger än det genomsnittliga avsnittet. det lät ju genomsnittligt för all Fast om det streamades... 100 mer måste ju vara dubbel. Jo, det måste vara dubbelt ja, så no, mycket. No, jag tänker jag. Ja, ja, uh, samtidigt här nu för er som lyssnar så är det en massa fancy grafik. Om ni har tittat på Spotify Wrapped så vet ni ungefär uh, hur det ser ut. Vi ska skåla för alla nya fan också vi har fått uh, under det här. Uh, det är så att 99 av er upptäckte oss under 2023 och det är kanske inte så konstigt för jag tror att jag vet inte om vi hann lansera innan, kanske precis Nej, Jag innan tänker, jul. Vem, vilken av den där procenten var det innan jul då? Jag vet jag inte, kanske... vi hade ju inte podd innan. Nej. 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 De flesta började lyssna i och med det här avsnitt 17. Det var väl där, jag misstänker att det här kan ha varit i samband med att vi var med i lite stora podcast och sådär också, så många kanske mm. hittade hit den vägen. Uh, vi har blivit ett globalt fenomen, fast jag har hört att alla andra som kör och pratar om uh, rappt har också blivit ett gl globalt fenomen under det här året. <laughs> så att, <laughs> det känns väldigt hårdkodat. Och det handlar väl om att vi har streamats i 13 länder, uh, men Sverige var absolut topplandet uh, här. Då. Um, Nummer två, Finland, Norge, Nederländerna, USA. Att Finland ligger tvåa kanske inte så konstigt. Linda Mannila hade vi med som gäst som, som är eh, stor både i det finska och svenska AI-communityt. Så att, eh, det kanske är bryggan där. Då. Norge kanske är... Nederländerna vet jag inte. Måste vara svårt. Men, det är någonting jag. med Nederländerna. För jag, jag vet att Whispering Pines hamnade högt ett kort tag i Nederländerna också. Mm. Sådär. Alltså då, det, det kanske är... Det kanske är, ja. är en bot som ligger och lyssnar på poddar. Man vet. Uh -huh. Vem vet? Um, dina lyssnare har bra smak förstås, så vad gillar de mer? Alltså vad lyssnar ni mer på än oss då? Man lyssnar på samhälle och kultur, komedi och affärsliv är det man är intresserad av om man lyssnar på det här. och till. Inte mer specificerat än så. Uh, ni lyssnar på svensk pop, uh, pop i allmänhet och rock uh, när ni inte lyssnar på podcast. Och eh, utöver det så har eh, ni eh, definitivt berättat för era vänner om vår podcast här, vilket vi, vi eh, tackar för. Och det har delats hejvilt, står det här då, med direktlänkar, sms, Facebook, WhatsApp och övrigt, men framförallt som direktlänk. Eh, vi, eh, ja, återigen, det galnaste veckan i maj var det populäraste avsnittet. Eh, poddbetyget var 4,9, eh, tackar vi för. Kul. Eh, vi känner er uppskattning. Och eh, just det, <tid> tydligen så här nu när vi har börjat lägga upp på Spotify, eller per automatik på Spotify, så skapas det en Q&A för varje avsnitt där man kan gå in och rösta, tror jag. Så vi har fått Jaha. fyra svar där. Fyra? Jag, ja, det var ju ja. inte jättemycket. <tid> <tid> Nej, men vi har kanske inte lagt jättemycket fokus på den där eller Jag tror mest den har ja. kommit eh, så. Men vi slog på kameran i år, där det här är kanske lite unika på Spotify då, för de flesta podcast kanske inte kör med videopodcast. Det har ju vi faktiskt gjort hela tiden. Uh, och uh, nu får vi någon fancy grafik här med Christer Sturmark bland annat, uh, att vi skapade 38 videosnitt och de tillhör de 5% som sågs mest av videoavsnitten då på Spotify utgår ifrån. Så att, uh, det mm. utgår också kanske från att handla lite om att det inte finns så mycket videokontent ännu. Vi gästar uh, Whispering Pines var man också. Uh, vi var med på topplistan, i ett land och nådde som högst plats två. Spännande att vi var, det var ju populärt ett tag eh, i våras. Eh, vi låg på topplistan i sex veckor. Eh, vilken med, topplista då? Alltså Spotify. Ah, det är nog Spotifys topplista tror jag. Uh, och vi ska ge en shout-out till dina, era, våra största fans. Så det är väl ni som lyssnar nu då, om ni orkar vara med fortfarande när vi sitter och rabblar sådana här grejer, så då måste ni vara stora fan. Det, <laughs> jag. Uh, din podd är en topp 10-podd för 696 av er. Så att, ja, men det är väl lite skoj att höra ändå, att uh, det är så många som uh, ändå lyssnar. Och uh, topp 5 för 447 av er. Så att, skoj. Det tackar vi för. Och trumvirvel, tack, står det här nu. Det inga ljudeffekter vad jag kan höra i alla fall. Eh, din podd är nummer ett, för 125 av er har oss som er eh, populäraste podd. I Spotify då, tolkar jag det så. Kul! Cool. Och dina toppfans lyssnar på dig 2,3 gånger mer än dina andra lyssnare. Vad det nu Ja, det går säkert att, att räkna på. Eh, och här är en överblick. Jag tror att det är snart slut så ni kan andas ut. Vilket år, topp 5? Ja, Då får man bara en bild här då på, på fansen. Så tror att det är det. Sen får man väl dela det här då. Tack för att du delar din podd med världen, står det. Så. Det var mest det jag ville visa, att det har faktiskt, de har tagit tag i det här och gjort Wrapped äh, även för poddar. Eh, Vilket litet skott mm. mm. Yes. Vad kul. Ja, det där var roligt, för jag, det hade inte jag sett. Det var nog bara du som fick den. Um... Ja, den, den, den loggar man in på Spotify, på, på, på det här kontot. Så. Jag vet inte, det kanske bara jag som kan logga in så jag. För det är jag som lägger upp <laughs> Så då dyker det upp det i alla fall. Ja. Eh, och man kan ju undra då, ja men hur många följare har vi och så vidare. Eh, vi, vi har eh, ungefär 600 följare på Spotify. Eh, och totalt sett så tror jag att det kanske är det dubbla då. Så vi ligger väl runt 1000 kanske eh, någonstans. Eh, och eh, runt 25 000 spelningar har vi totalt sett. Eh, som Spotify har kunnat mäta då. Eh, så att. Det är ingen stor, inget stort så, men det, vi tycker det är kul. Vi tycker det är kul att ni lyssnar och att vi har nåt vi, vi kan samlas kring och prata. Nu har det varit lite dåligt med det här eh, poddandet. Ni kanske inledde med det eh, tidigare, vad vet jag. Ja. Men vi hoppas väl, och jag, jag sa det här till Fredrik precis innan vi körde igång, vi måste nästan boka in det här i våra kalendrar så att vi har någon fast bokning. Eh, för det, det fylls upp fort på alla håll och kanter och det är svårt att vara tre stycken och synka sina kalendrar eh, i, eh, i stunden. Det, det, det är svårt att få till, så vi får se vad vi kan göra. För jag känner, nu när man är ute och föreläser mycket och så där också, podden är ju väldigt, väldigt bra i det att man behöver hålla sig uppdaterad hela tiden, så att man får hela tiden bränsle till föreläsningarna. Och slutar ja. man lite med, med podden här så, så, så tappar man också bränslet till föreläsningarna. Så att det är skönt mm. att mm. Och ha ja, det. Vi har ju var sin föreläsning på olika håll imorgon, bara där mm. Johan. Då, så där. Mm. Mm. Ja. Men ska vi eh, hålla tråden vi här? Eh, retrospektiv eh, och sen eh, går vi in lite på nu nu. För jag tänker vi kanske, när vi, om vi bara drar igenom de här avsnitten och bara vad vi har gjort under året så kanske vi kan prata om vad har hänt som en nyss då. Mm. Ja. Eh, då drar vi vi pratade med Troed och sen så, och det, det jag tycker är kul med Troed, det är ju ändå en sån grej att vi följer honom på Facebook eh, och det dröjde ett tag innan han förstod vad ChatGPT var. Alltså han var ju, mm. han hade, det var så här, hör hö, det där är väl ingenting. Innan, sen, sen kom han på det och då, pang, så var det som att poletten föll ner. Um, det, vi pratar om just detta i poddavsnittet, uh, men det är ändå, det, det man säger, det här före och efter ChatGPT moment liksom. Jag vet inte om det slår lika tungt idag. Jag tänker att det kanske har blivit så mainstream nu så att inte det finns. Men just då var det i alla fall så i början. Där. Mm. Sen hade vi Elena, det är mm. en av dina studenter. Precis, ja, berättade lite om studentperspektivet eh, också och där. Och, och jag minns att hon, vad jag minns speciellt var att hon lyfte det här perspektivet av att ibland, alltså nu har vi en AI som kan hjälpa oss att göra alla de här tråkiga rutinmässiga uppgifterna. Men hon, hon var ju inne på det här också att vi kanske inte ska glömma bort att ibland är det rätt nyttigt liksom att få göra ja. de här tråkiga rutin-grejerna bara för att... Alltså att, att vara kreativ och tänka nytt hela tiden, det är rätt jobbigt. Det är därför man, jag gillar så här ibland. Att stå, det, det är kul att stå och plocka disken eller städa eller klippa gräset. För att det är något liksom man bara gör per automatik. Och man kanske har möjligheten då att lyssna på en podd och då kan idéerna börja komma. och så, där. så att Det är kanske något man inte ska glömma bort heller. att, att Det är inte till ondo ibland att sitta och göra rutinmässiga saker. Mm och vi har inte haft fler studenter. Det är ju någonting jag trodde kanske att vi skulle ha när vi hade med Elena där. Då tänkte vi väl ändå att vi skulle ha lite fler studenter mm. med ja, då. Det, det kanske det. vi får ta upp då. För att jag tror den är viktig den, eller inte bara viktig, den är helt central den rösten. I, uh. Sen hade vi två avsnitt där vi pratade om Fredrik och Johan. Just det, och då inser ja. vi ju snabbt att vi kanske, då har vi ju inget där vi får lära känna Anders. Det fick man kanske i det första avsnittet, till typ, sig. Eh, det kan vara så, jag är lite osäker, ja. men du fick nog inget där här dedikerat avsnitt där du fick berätta vem du var riktigt, Anders? Jo, men det fick jag nog. Jag fick ett när jag blev inte medlem. Mm. Ja. ja, men då så, se det. Så där. Och sen i februari, där avsnitt 10, var det Microsoft vs. Google. Det var ju också... De höll sina presentationer där och där i Googles var den, det måste ha varit en av de sämre eh, presentationer ja, alltså... de har hållit, där, där de inte ens har koll på att liksom te ha telefonen, nej den. den jo, men den här produktvideon de gjorde bara häromdagen då, alltså förra veckan med Gemini där de visade det att de hade men liksom. Den är ju ja. jättesnygg och proffsig och allting, sen vet ja. jag inte hur, hur... De har ju fejkat den, alltså ja, det är så här, det ju... var ju, ja. Fast det, det ser ju häftigt inte. ut. Ja, visst, det, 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 det gjorde jag. Då. Ja, men det där måste ju vara att så här skulle det kunna se ut när allting är i realtid och på plats liksom. Eller? Mm. Ja. Vad har ni pratat om? Nej, det har inte Nej det har, vi inte Nej, det har vi inte. Men... Vi <coughs> kanske återkommer till det. Ja. ja, men det var ju mycket, läser man show notesen där så... Herregud vad grejer vi hade då i alla fall länkar. Det, det måste ju vara 20 länkar på de show notesen, så måste vi, mm. uppenbarligen måste vi pratat om mycket. Det var ju, ja. Eh, sen var det ett specialavsnitt där AI-undervisningen, eh, just det, det var det avsnittet som var en inspelning på min presentation när jag var på Växjökonferensen mm. där i februari. Eh, inte och vi kommer där. ju tillbaka, du och jag Fredrik, till Växjökonferensen. Vi 2024. Ja. Ja. Och då kommer vi att hålla någon form av workshop kring, ja. kopplat till AI. Och vi kommer också ha ett panelsamtal tillsammans med Linda Manila som, som har keynoten där. Tror jag. Precis, att bra att du nämner det. där. Växjökonferensen är ju inte, det är inte så länge till. En ehm, ganska trevlig tillställning, väldigt till lärare. Det är ju för grundskolan, grund, ja. grundskola, va? Ja. Så tror jag det är. Och den har funnits länge. Jag tror det, de sa i alla fall att det var Om det var Sveriges äldsta lärarkonferens eller något i den stilen. Sen, eh, tror jag. Sen hade mm. vi avsnitt eh, 11 då med Sonja eh, Bjelobaba. Eh, akademisk och... in integritet. Det här med liksom. med Sonja hon reser ju inte bara Sverige runt, hon reser världen runt nu och föreläser kring akademisk in integritet kopplat till det här med AI. Och just så skönt med någon som bara... Fungerar de här plagiatverktygen? Nej. Så, Nej. bra. Nu fick vi det och så kan vi gå vidare. Ja. Liksom, då behöver vi inte fastna i hur, hur mycket de fungerar. De fungerar inte. Så, gå vidare. Jag gillar det. Och sen, och sen så kom vi in då på OpenAI och AGI, avsnitt 12 där. Och det var det någon... Jag tror att OpenAI hade ju en, en de, den lär väl gå att hitta fortfarande på deras hemsida då, men 'Planning for AGI and Beyond' hade de ett eh, eh, blogginlägg då, om man säger så, eh, som vi diskuterade då. Eh, och kanske var det här lite grann ett, lite början på våran dystopi, Period där. Jag är lite osäker på om den började där. Ja, men Det, det börjar men... smyga igång här för nu kommer snart den här en, en webb full av humrar och eh, de här bitarna som blir lite mer filosofiska. Ja, precis. Runt så att, av, Vi börjar avsnitt, prata. Om... Säg igen det, Anders. Runt avsnitt 18 tror jag att dystopin dök upp på riktigt. Mm. Just det. Men jag tror att om man tittar liksom på de första avsnitten där, då är det Åh, oh, tjena, ChatGPT och Oj, oh, Microsoft Google, och vilken, och sen mm. utforska och sen intervjua och hur påverkar det och så. För att ganska snart gå in då lite mer på vad det innebär detta då, vi pratade en dag i vad det är för någonting. Vi, en webb full av humrar, då, det var första avsnittet där vi pratade om vad vi då kallar agenter idag då, men att eh, eh, det. och sen kom det den trettonde mass och då är det GPT-4 på gång. Jag tror inte mm. att det hade släppts då. Det här kommer jag ihåg så väl, för att det kändes ju lite som att vi spelade in på måndagarna och sen var det lite Just så här det. bara, jäklar också, det, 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 det hände någonting så här dagen ja. efter och om du tittar på datumen här nu så står det mass 13 mass på GPT-4 avsnitt 14 och sen ja, det 16 mass Ja, ah, det släpptes ja. ju den 14 mars, så det var ju dag efter att på tisdag. Mm. Så det blir lite så här att vi pratar om någonting, och det var lite den här, om man ska sammanfatta året, så är det hela tiden så här, trots att vi har poddat varje vecka, i stort sett varje vecka, så har det känts som att vi hela tiden ligger efter, för det kan liksom mm. podda på måndag eftermiddag, och sen släpps det helt omvälvande, som har förändrat allting dagen efter då. Men den 14 mars, eh, pi är det väl också? Mm släppte sig GPT-4. Fortfarande, så so far, är GPT-4 eh, den bästa modellen och vi befinner oss i december. Mm. Det har inte kommit någon GPT-5 ännu. Eh, men, men det är sam inte heller samma GPT-4 som kom som vi använder idag, utan det har nej. hänt jättemycket på vägen. Eh. Men eh, ja, men, men, där, men är, vi, vi ju ja. alltså, det här som en ganska stor grej. Och, och nu när vi tittar bakåt så var det ju en ganska stor grej. För att vi vet ju nu, om, om vi jämför med, du sa det till mig här tidigare Fredrik, att många man pratar med, de säger, jag är sådär måttligt imponerad av, av chatt-GPT, den Jaha, men vad använder du då? Betalar du för det? Nej, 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 jag använder bara den gratisversionen. Mm. Ja, då är det ju 3.5 och det är ju stor skillnad. Mellan 4 och 3.5. Jag har ingenting är... att man. Nej. Så mm. att, um, mm. ja, om jag... ni som lyssnar sitter där och inte testat, alltså de där pengarna, det är ju värt det. Ja. Om man nu kan signa upp, för nu idag är det väl ja. någon sorts lista på det. Då, men... Ja, jag Nej, men jag att... har det som en tydlig poäng inför morgondagens föreläsning faktiskt. Då har jag lagt in en ruta bara på slide som slide var Hur många använder ChatGPT? Och sen ska vi se och sen hur många betalar. Ska vi se hur många händer uppe då? Jag har inte riktigt just testat den ordningen på frågorna. Mm. Uh, men uh, det är ju så, Ifan Moloch som skriver mycket och, twitt och twittrar mycket och sånt är aktiv inom detta. Uh, han hade ju någon artikel på sin oneusefulthing.org bara i går tror jag han släppte då. Som är så här, om du ska använda AI idag, vad ska du använda? Det enkla svaret, GPT4. Punkt, mm. betala, GPT4, ChatGPT. gpt uh, Och sen så vill du inte betala, ja, använd för all världens skull inte gratisvarianten utan använd då uh, Bing, och någonting jag inte visste själv, det är ju lärde jag mig bara häromdagen, om jag nu får lita på ifen, det är att när ni använder Bing, använd då Creative eller Precise. För om ni använder Balanced, då får ni inte GPT-4. Då är det inte GPT-4. Och det är den som är default inställd då. Så att det är viktigt då att när man liksom pratar om Bing så är det så här att om ni, ska, om ni ska använda Bing, måste ni klicka i antingen Creative eller Precise då. Och varav Creative är den som är mer lik då chatt-GPT-upplevelsen då. Så det är egentligen den man ska rekommendera. Ethan, heter han Mollock? Mollick. <laughs> Mollick, <laughs> <Okay>. ja. <laughs> Jag tänkte att det var ju väldigt suspekt. Um, för vi kommer väl snart fram till Mollock misstänker jag. Um, nummer 16, Carl Heath, du intervjuade Carl. Uh, Just det, det var ju jag som gjorde det, här. ja. Det ja. Det, han var ju rolig att ha med där i början, för han har synts mycket, ska vi väl säga ändå, i jag tror han är ute och föreläser mycket och är en ganska central figur inom, inom AI. Eh, och användandet skulle man säga, för han är ingen, som jag förstår det, han var inte någon ai människan han kom väl inte direkt från det, utan det var väl mera användningen av och digitalisering och så. Sen kom det här 17 avsnittet, det galnaste veckorna inom AI hittills. GPT-4 hade släppts, allting rullade på. Mid-Journey version ja. 5, Google Workspace, Adobe Firefly, just det. Runway, eh, mm. Unreal Engine. Just det, de hade och, sitt stora event där för fem. Ja, just det. Och sen Lex Friedman och Sam Altman, det var nog någon Sam Altman-intervju med Lex mm. där. Då. Bill Gates, uh, The Age of AI has begun. Och sen Skatt gpt och KTH-GPT. Ja. Mm. Mm. Sen kommer vi fram till nummer 18, <laughs> Dystopi. Och så är det <laughs> bara en mörk bakgrund här på allting. Axel Hugmark har pratat om precis, Kan han ha varit med i Lex, Lex där efter Sam, kanske? Och um, det var det vi tog avstamp i där på något sätt. Ja, ja. men det var en eh, tuff period. Precis. Eh, då var ju då, jag jag, det där var vi var pratade varken. om i 18 där var väl den här på Giant AI Experiment där ja. Precis, mm. det var ju det, då. En, du får nog hålla micken lite närmare där eh, Anders tror jag, Anders. Mm. Ja, jag tror att, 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 att eh, det är rätt kul ändå att man känner att just den här dystopiperioden man hamnade i. Det var ett par veckor då man skulle tänka lite mörkt kring det. Man märker det på folk som kom in lite senare, kanske nu i somras, så att nu är de i den här perioden. Mm, mm. Det är som ett naturligt steg att passera. Man där. behöver ta sig igenom det där. Liksom. Mm. Ja, det verkar mm. så. Tänkte du på det, den frågan när vi pratade för styrelseakademin i fredags, Johan, där, så där, då, då kom den frågan, och det är såna, så, hur ska man skydda sig? Alltså det, det är en så rolig fråga tycker jag. Alltså det var, frågan berättar väldigt mycket, mm. mycket mer än, så här, hur ska man skydda sig? Och vad ska man svara på det? Liksom mm. ja. Jag tror att han menade i det fallet lite hur man ska skydda sig mot scams och, och, mm, och mm. så. Då. Men det är ändå en, den liksom, frågan är väldigt så här defensiv. Då. Mm. Sådär. Sen var Patricia Diaz med där. Kul, jätteroligt och jag fick ju äran att träffa Patricia. Jag vet inte om du hann med Anders? Nej, Nej, du hade nog åkt då, uppe på konferens i Stockholm mm. här, eh, kring examination. Jättetrevlig. Eh, och eh, grymt bra på de här bitarna kopplat till grundskolan. De jobbar mycket med liksom, eh, olika typer av eh, eh, respondentsystem och så där. Kopplat till, eh, eh, till ja, men undersöker hur kan man använda de här digitala verktygen liksom, för att få bra utväxling i, i, i skolan. Då? Så det är eh, verkligen en röst som behövs nu när Eh, det, det också finns parollerna eh, från pärm till skärm då, så att eh, jag tycker hon är en härlig motpol eh, i, i hela den debatten liksom, och med, med forskning kan visa liksom, på, på, på bra resultat. Så att, jättekul att eh, ha med i podden. Hon kommer väl till Malmö också tror jag nu i början, Nej, Fredrik, jag är där. Ah. Ja, det stämmer. Just det. Mm. 16 januari i Malmö. Mm. Mm. Då, på tal om det så, och vi vill ner dagen innan dem och går ut och käkar en bit mat, Anders. Det låter trevligt. Ja, då vill jag också kan med, om ju... äta mat så ska jag också Ja, men då det hänger man... Johan med ner också. Ja, då, också då kan man ju med. säga då, då kommer Teknik i Akademi, mm. eller om jag har hunnit byta namn på podden till dess, vara i Malmö kvällen den 15 januari och gå ut och äta ja. på någon pub som jag inte visste. Men det var något som var bestämt redan av Johan Tensetti ja, okay. och kompani. Mm. Kan vi gå ut med det så kan vi få alla våra Malmö... Lyssnar Ja, absolut, det gör vi. Ja, det har vi gått ut med det, men vi kan gå ut med det ja. igen då, på vår ja. Discord. Mm. Uh. Mollock nummer 20, vi går från liksom... Ja, vi, vi, vi fortsätter gräva i det, i det mörka. Jag uh. tror inte det finns så mycket mer att säga om det, kanske mer än att vi sen gick vidare till Rockos Basilisk och AI-dilemmat efter det. Ja. Uh. Så är det ju. Uh. Ja, jag vet inte vad man ska säga där. Mollock, vi var ju lite djupt nere i dystopiska tankar där. Det var också samtidigt som Tegmarks avsnitt med, med mm. Lex Fridman, det kom i, i april där. Vi pratade en del om Baby AGI och AutoGPT. Jag tror det var lite uppföljning, vi pratade om AutoGPT tidigare avsnitt och sånt också, men det var mer grejer där. Och jag tror Rokkos, Basilisk och AI-dilemmat. Jag köpte, jag ser här, det var någon eh, länk där till Voice, Mod och alltså PrankGPT. Jag tror, mm, gjorde vi inte det, en sån busringning? Ja, och, den, och sen gjorde vi någon busringning också mm, tror jag, mm, med mm, PrankGPT. Ja, ja. och, och då, då visste vi inte, då tyckte vi det var ju inte så bra var liksom. Men nej. jag tänker att eh, idag du hade det kunnat vara. Ja. Um. Du intervjuade Christer Sturmak. Just det. Uh, och det är ju kanske så att man sammankopplar då olika, uh, vad ska man säga, det är kanske inte alla som lyssnar på denna podden som visste vem han var mm. och det är kanske är en del som uh, vet vem Christer är mm. som helt enkelt hittade våran podd på grund av, av att han var med där. Uh, men uh, han, uh, det, det var ju ett intressant samtal, jag ser att Christer han har ju haft så mycket Eh, events inom AI och, och filosofiska diskussioner och sånt i, i Stockholmsområdet liksom så med hans förlag. Så han är ju nog, tror jag, om man hade pratat med honom idag så hade det varit en, en helt annan diskussion. Ja, det hade varit spännande att få tillbaka och ta, ta en uppföljning där kanske. Ja. Ja, för mig var inte Christer Sturmark så himla... Eller så här, jag, jag kände igen namnet lite, men sen så slog det mig, jag skickade det till dig Fredrik, jag, ibland när man hänger på TikTok så, så kommer det upp lite random videos, så kom det någonting från, från mitten 90-tal, där det satt en kille i, i hästsvans och, och pratade och förklarade hur, jag vet inte vad det var, modem eller någonting eller hur internet fungerade eller någonting. Ja. Och det var ju Christer då. Så att, jag hade nog sett honom mycket på 90-talet utan att reflektera och göra kopplingen nu då. Mm. Jag intervjuade Linda Manila på tips från Patricia. Och det var också, ett, eller för mig då, ett okänt namn. Men sen när jag liksom läste på och jag tittade på TED-talk som Linda hade haft så här fantastiskt bra och bara kände shit vad kul det här ska bli. Så att det var, jag tycker det var en jättekul intervju att göra och efter det här så har ju Eh, inte på grund av att Linda var med i podden, men efter det här så har ju Linda blivit eh, instiftad som AI-professor, tror jag till och med att det står på Helsingborgs... Eh, Helsingborg? Helsingfors universitet i Finland och har eh, varit väldigt aktiv kring AI eh, läskunnighet eh, och pratat mycket och följt mycket kring AI-debatten, så jag har sett mycket av henne på olika fall. Och sen kommer hon ju också till Växjökonferensen här då i inom en snar framtid, så det ska bli jättekul att träffas på riktigt där, eller på riktigt, eller i alla fall eh, utanför tangentbordssfären. Eh, eh, Joakim Jardenberg, mycket, mycket gäster som sagt. Eh, vi körde mycket på det i början där. Eh, och eh, också spännande, och det här kom ju till i och med att eh, Jocke släppte lite kring det här om eh, MyAI i eh, Snapchat. Eh, så han var ju med och pratade, pratade om det, och liksom det ju sig att helt plötsligt så har alla, alla i princip alla våra 00-talister tillgång till chat-GPT eh, i sin ficka, och vad kan det där innebära? Och Fredrik, du jag minns inte om det var Jocke som sa, eller det var du som sa i ett senare sammanhang, och som, som vi har liksom aktualiserat i andra debatter som, som är nu, som vi, kan, vi kan lyfta den här, men det här med att det kanske är ganska bra att barn redan tidigt, barn och unga redan tidigt får lära sig att använda en hallucinerande AI som ja. har lite fel och som hittar på lite och stipulerar och liksom sådär. Det mm. kanske inte är så dumt att man gör det tidigt. Jag tror inte vi ska förfasa oss över det. Nej. Man lär äh... det fungerar istället för att upptäcka hur det fungerar när man fyller 18. Det är nästan där Ja. Här det, tror jag. Ja. Jag, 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 lyssnade, på... ja, du, du ska, jag tänkte jag ska göra ett intro här till den här Fredrik. Men, för jag lyssnade på, på ett, ett radioreportage som var här i P4 Kalmar. Då var det en herre, i, nu kan jag inte säga hur gammal han var, men jag skulle, skulle säga i, i 70-årsåldern då som förfasades över hur enkelt det var att uppleva sin Swish, alltså att, att man kan Swisha mer än de här 20 000 eller vad det är som är defaultgränsen, att man kunde gå in med hjälp av BankID och höja den här gränsen. För han hade då råkat ut för det här att han hade blivit uppringd och sen hade de uppmanat honom att gå in och höja den här gränsen och sen Swisha pengarna till, till ett konto. Och, eh, han förfasades då över hur, att det ska vara så lätt att, att höja det här, att man borde ju faktiskt behöva ta sig till ett bankkontor på något sätt för att höja den här gränsen så att de kan förklara för henne att det kanske inte är bra om, om tanken är att skicka pengar till någon annan. Men Fredrik, ja, då kan du ta över därifrån. Ja, ja precis. För det är ju, jag, jag tänker bara återknyta till eh, det som det var ju på nyheterna nu eh, innan helgen, tror jag. Om det kanske var i fredags eller någonting sånt, så var det på Rapport och, och så. Eh, när, det handlar om barn, då, åttaåringar och sånt som spelar Roblox. Och de blir då lurade, skämmade på eh, Just olika sådana här uh, djur som man kan byta mellan varandra i Adopt Me. Jag, min, min dotter har spelat det också så jag vet, jag, till, jag har spelat det själv också för hon ville så gärna att jag skulle spela tillsammans med henne någon gång. Så jag har spelat Adopt Me Men eh, då blir de då lurade på Robux då som är den här spelvalutan. Det Okej, okay, detta händer. Det är alltså åttaåringar som sitter där och spelar Roblox och blir lurade. De skickar iväg någon liten, jag vet inte vad, olika små sådana djur man kan byta och sen så får de aldrig några pengar utan den andra personen de springer därifrån med pengarna. Och, och den, djuret. Och djuret. Mm. Eh, och då kan man, då, man kan skratta lite åt det, och det kanske jag tycker nästan att man bör göra. Man kanske inte ska, man ska ta den här åttaåringens eh, frustration och så på allvar, absolut. Men det som vuxna gör nu då, och det som vuxna gör i den här meningen när man har, till och med låter detta vara ett problem på rapport, det är inte att man ser detta som att, ja men det här är nog en viktig lärdom faktiskt, för det är ju väldigt, väldigt, väldigt billiga lärpengar. Jag kollade upp vad 800, de nämnde siffran 800 robax, att hon hade blivit av med det när de har tjejerna. Det är 15 kronor. Så hon har blivit av med 15 kronor. Det är ju förstås en stöld. Mm. Som kriminalkommissarien som var med i programmet, satt och ondgjordes över med utan ett uns av liksom så här, det var fullt seriöst liksom. Det var som ett bankrån här nu eller någonting sånt. Mm. Mm. Det här ska utredas och det här var inte bra. Mm. Eh, men för 15 kronor då, vilket är, är skitpengar, absolut, så har ju den här flickan i detta fallet då fått sin första lektion i att det inte går att lita på alla på internet. Mm. Och jag skulle vilja säga så här, jag blir alldeles varm och tänker så här att det här är väl alldeles utmärkt, det är väl jättebra. Det är väl hon kommer inte bli lurad när någon ringer och frågar henne. Du skulle du kunna logga in här på BankID? Liksom... Men 80-åriga gubbar då, de blir det. Mm. De blev inte lurade på Robax heller. 15 precis. kronor. Nej. Ja, det är bara ett annat sätt att se på det. Sen så kan man se på det på olika håll förstås. Då. Men jag mm. tror det är likadant med AI-biten där. Att vi blir jätteförfasade. Och jag kan erkänna att jag var varit det lite själv också. Jag var också lite förfasad när det var den här jag tror det var My AI och jag tror vi pratade om det i något avsnitt om att den kunde ge liksom råd som inte var speciellt bra då, liksom om man ska träffa någon partner och, och så då. Men ja, jag tror att de fattar ju det. De är inte mm. dumma. Nej. Nej. Nej, jag tror att det kanske, det är lite hysteri kring det där och sen måste man också ifrågasätta en del föräldrar hur de hanterar jag, jag menar, den här nyheten på SVT tog de också upp att det var ju någon som hade blivit av med skins. Något annat spel. Det är ett mm. värde av 80 000 kronor. Vem kopplar ett kreditkort med 80 000 spänn till sitt barns konto på mobilen? Jag gör mm. det inte. Mm. Nej. Men det, det kanske är föräldrar som inte blev av med Roblox när de var yngre. Var <här> Eller Robux. Men, så, ja. så kan det vara. Ja, men precis. Ja, I mean, det, I, pff, lär pengar, precis. Ja. Mm. Eh, vi gick vidare och eh, tittade på det här hur använder studenter ChatGPT. Och det här kan man väl nästan se, Fredrik, vi har ju pratat mycket på skolor och universitet. Och för mig så var det nog det här en liten... Aha. Mm. Mm. Alltså det blev en liten aha-upplevelse här att det kanske inte är som så att det här med att, att framställa text är den stora grejen här när det kommer till till gpt Det kanske snarare är som så att är allt det andra som, som, som vi tar för givet, som är det, det viktiga lärandet. Liksom, att, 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 att grotta i texter, att, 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 att försöka hitta metoder, hitta liksom, forskningsfrågor, att det är allt där, det är där studenterna visar sig, att det är där de använder det. Sen huruvida de skriver den här texten eller inte, ja, ja. Det um, kanske spelar mindre roll. Um, så det där är väl någonting vi har pratat ganska mycket om. Um, sen dess, jag tycker. Precis, och jag tror vi länkar i show notesen där. I'm a student, you have no idea how much we're using chat GPT. Och jag tror att det är... Uh, det var ju, och detta, vi pratar om att vi är i maj nu då, så att vi det har hunnit gå lite tid. GPT-4 har hunnit komma. Det har blivit en liten liksom sån här dalning i debatten om fusk. Jag tror att det har väl legat det hela tiden, men det pratas inte lika mycket om det längre då. Uh, ja, Ja, precis. Och detta har jag ju återkopplat till i många föreläsningar efter. Och jag tror att nu har man äh, äh, kommit äh, längre i den tanken där. Att det handlar inte så mycket om texten i sig. Om inte det är det man vill att det ska handla om förstås, men oftast inte. Vad har vi sen då? Sen kom vi till det här med eh, ChatGPT-plugins eh, som, som hade släppts och framförallt Notable. Du, Fredrik, hade en liten dragning där du visade hur man kunde använda eh, ChatGPT för att, eh, vad ska vi säga, hjälpa till i forskningen, eh, hjälpa till med analyser av data eh, och mm. så vidare. Och vad hette den på det, den tiden som släpptes där någonstans, ChatGPT's... Eh, Uh, uh, ja, den fanns inte då, utan då först släppte de ju plugins, uh. eh, så att, och Det var ju Code Interpreter hette ju det, det som... Och det var ju, släpptes ju i början där i en liten beta, Closed Beta då eh, i USA bara. Så att under den här tiden så kunde man läsa om andra som hade tillgång till det. Och det var ju lite så här mindblowing då att du kunde få ChatGPT att köra kod i liksom, en virtuell maskin. Men... Detta var ju lite ett sätt att använda det då via det här pluginet då, Notable. Det, eh, så det gjorde vi ju där eh, och körde väl en liten pingvin-uppgift. Vi tog reda på lite statistik och så kring pingviner. Det hade man gott kunnat göra med ChatGPT utan några plugins idag. För den kan ju både hitta data och köra. Den, nu är ju alla de här emergerade i tätt Ja, eh, kul att det, det var jätte, man kan reflektera lite så här. Ja, superkul. Man tänkte att det här förändrar ju allt. Hur, hur många dataanalyssaker eh, har jag gjort med ChatGPT sedan dess? Ja, inte mycket kan jag säga. Nej. Nej. <laughs> <laughs> så. Ja, fast jag tycker nu mera när det är så lätt, ja, ja det händer att jag bara kastar in lite data och lite sådär. och bara... Arbett, var det så här lön, hur ser min lönehistorik ut? Så bara kasta in det ja, och jämföra. Det, alltså, det är ganska enkelt att göra ändå på något sätt. Ja. Så. Eh, sen hade vi developers. det var ju... Jag var inte med då. Det var nog du. Mm. Eh, precis, det var eh, eh, Madde. Jag, jag ska bara testa en grej här nu. Så att jag gör så här och så gör jag så där. Jag ska bara se hur det blev. Så, kolla. Snyggt. Så kan mm. vi den där. Um, för er som tittar. Uh, uh, precis, uh, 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 vi hade med Madeleine Sjönerman från Developers-podcasten. Uh, och vi pratade, du, du var ju med Anders också, det var du som fixade ja, jag ihop det här. Uh, lite jämställdhet, vi hade uppmärksammat mm. kanske att jag är ju moderator i ett par sådana grupper med, om, om AI och ChatGPT och sådär. Att det är en väldigt, väldigt stor mansdominans. Mm. Och det är lite sorgligt. Ja. Nu är vi där igen liksom. Yep. Och då var därför vi pratade lite med Madde, Som mm. det också är ett ämne hon är insatt i. Precis. Eh, och jag har eh, hållit mitt löfte, så att jag har fortsatt att lyssna på det väl på nu också. Så den ligger bland mina favoriter numera. Eh, så eh, kan jag rekommendera alla som håller på med utveckling. Det är kanske ingenting för, för vem som helst, men, men håller man, är man aktiv inom eh, programmering och utveckling, det tycker absolut. jag absolut att man ska lyssna. Eh, det är perplext. Kan det vara perplexity AI kanske som ligger bakom det namnvalet, Fredrik? Ja, perplexity.ai är precis mm. tjänsten där ja. jag tror det var lite så. Mm. Vi pratade om det och sen ser jag att det var Sam Altman i ett hearing där. Och, um, vi pratade om någon idébyrån, det måste vara SVT Play där jag precis älskar mig. Jag är lite osäker på vad de... Ja, Unreal Engine 5.1 var någonting vi pratade om också. Men det, Perplexity är ju fortfarande någonting jag kan rekommendera som tjänst. Alltså det är ju en liten, framförallt nu när, om man nu ligger på väntlistan och inte kan få ChatGPT+, gpt plus då, då är ju Perplexity en möjlighet att betala 20 dollar för, även på faktiskt, för att komma åt GPT-4. För det går då att använda det som bara en chatbot också i Perplexity. Så att det, jag vet inte om vi kan nämna så mycket mer om det, jag kommer inte riktigt ihåg. Någon... Sen har vi ett avsnitt som heter Andri Pilot, Copilot måste det ju vara, så att vi pratade lite GitHub Copilot kanske. Eller ja. Microsoft Copilot eventuellt. Det, är ju, ah, det var ju mycket, om man läser show där så pratade vi om Microsoft Build, Keynote och Copilot för Windows. Så det var nog en stor grej då att vi, mm. alltså just att Windows blir en, en eh, stor grej där då. Eh, David Chalmers, Virtuella världar pratade vi också om. Mm. Eh, och just det, Sam Altman sägs, OpenAI could cease operating in Europe. Det var ju också mycket diskussioner där om EU och regleringar. Just det, Under Italien hade Ja, precis, Italien var ju också där och det var väl ändå, jag tror, vi pratade väl kring detta, vet jag också, om man nu tittar bakåt här, att det är inte jättebra om man skulle börja förbjuda och reglera för mycket för att det blir inte så bra då. Nu blev det ju någon AI-act bara förra veckan. Jag vet att jag läste nyheten om detta. Eh, jag har inte påläst, jag vågar inte utveckla det. Men vi har ju i alla fall eh, detta i Europa nu. Mm. Så om det är någon, Johan och Anders... Har ja, är, är, den, är den helt fast? Jag har sett jättemycket bass kring det senaste veckan. Men, men har den liksom tagits eller har den lagts fram? Eller vad är, liksom, vad är statusen? Jag vet faktiskt inte. Nej, Nej, jag är för lite påläst också. Så att, <laughs> mm. Yes. Vi, kan, vi får lämna den till ett kommande mm. avsnitt när vi hinner göra lite research. Men jag tror den skulle vara intressant att dyka ner lite grann i tror jag, för den påverkar men, oss. Och det, det, ska vi någon... säga, det, det jag vet om den är ju att det var ju ingenting som, som blev en reaktion på ChatGPT på något sätt, utan den var ju redan på gång när ChatGPT släpptes. Så att det var liksom inte... Sen har de kanske, misstänker jag, gjort någon revidering eller någonting. Men, men det var ju... Det är inget mm. nytt påfund, utan de var ju på gång med detta redan. Mm. Sen hade vi mycket Kring. Mm. Just det. Som många säkert hör mycket kring just nu. Jag tycker han är duktig på att producera material. Han har producerat lite exempelfilmer som kan användas för skolan på hur man kan använda de här verktygen som lärare. Han skriver sina massvis med spännande verktyg. Han gjorde den här inspelningen som, som många har sett kanske även i andra former kring David Attenborough som, som kommenterar honom när han sitter vid datorn och så där. Han um, har mycket kul eh, om man följer honom. Mm. Um, vad var det mer sen? Vision Pro, Super AGI. Ja, just det, var ju sådana Apple-event där ju. Det var ju, där, det var ju mm, en mm. stor grej. Det var mycket VR, vet du, vi pratade mm. om. Precis, och de mm. nämnde inte eh, AI överhuvudtaget vid det eventet. Det var nästan... Nej. Det var liksom uträknat att inte göra det. Eh, uh, Anders, ja. du körde solo här i avsnitt 32. Mm, just det, vad gjorde det där för någonting? Jag, jag trodde det var det tror jag. Ja, exakt. Ja, just det. Det liksom Kreativa prompter. <laughs> Sen hade vi med Johan Falk och AI-skolan, boken, som han släppte i version två. Är Johan också med på den här i Malmö? Jag vet inte. Jag skulle Nej. tro det. Ja, ja, jag skulle tro det också, tro. men jag vågar inte säga det för mycket heller. Jag har inte koll på listan. Sen fick vi göra sommarlovsavsnitt eh, i en riktig poddstudio. Eh, ja, det var på, kul. På vi hade ju, ja. ja, det var ju livestream den dagen där, så att ja. är man lite nyfiken på hur våra lokaler ser ut och vad vi gör på jobbet under dagarna, eller i alla fall en dag om året, <laughs> då har vi haft våran sån här livestream-dag då, när vi börjar på morgonen och slutar på kvällen. Eh, då hade vi dessutom en föreläsning på kvällen där, alla vi tre, eh, på pub, eh, som vi spelades in också. Just det. Eh, så den är ju lite rolig. Enda gången vi haft en riktig poddstudio också. Mm. Jag länkar dig i show notes om man vill se den där hela ofiltrerade. Eh, sen Anders, gick ju, började du gå bananas med dina poddar? Whispering Pines körde du parallellt här. Just det, Whispering Pines. Eh, min, eh, mitt projekt med en amerikansk småstadsradio som skulle få mig att sova. Mm. Mm. Som jag kläckte en natt, sömnlös Två timmar från i det till publicerat avsnitt. De var uppe och vände på poddtoppen också. Var det plats sex eller tre tror jag att det kan ha varit. Med. Mm. Det är bra utväxling på två timmar. Ja, den är spännande. Den har ju byggt vidare till en, en, en produkt jag säljer just nu. Mm -hmm. Släpps det nya avsnitt av Whispering Pines? Jag får nog erkänna att den kanske inte är, är i, min, i mitt favoritflöde. Det var länge men... sedan jag släppt ett avsnitt på den. Ja. Det, var det. Ja, det är därför den inte har dykt upp kanske. Nej, nej. Mm. Um, ja. Sen kom vi in där, tankar kring Tegmarks sommarprat. Ja, um, och det var ju då Jonet kunde vara med och prata. Ja just det, så, så att jag har det. ingen bild på det för att den har ni gjort själva. För den genererade vi ett avsnitt. Mm. Ja, så är det ju precis. Vi genererar hela avsnittet där. ja. Det var ju Svenska en helt bilen, den, körde igenom genom en sån poddprompt och klonade Johan och våra röster. Ja. Lite platt men det var kul. Ja, och det var ju inte, det var ju 19 minuter långt så att det var ju inte heller ja. ett jättelångt äh, avsnitt, då. avsnitt. Och sen var vi var all... i jag var, var i Alvesta, också. Alvesta, Alvesta kommun kanske. också, ja, precis. Så. Mm. Um. Ja. Där var det väl någon, ja, vi gjorde ju någon liten poddinspelning där. Med. Lite, lite ja. rörig ljud och sånt då, men det var, ju för, det var ju ganska kul för vi hade ju samlat en del tankar, alltså ett underlag, en survey som hade gått ut bland eleverna på grundskolan där i Alvesta. Mm. Och det diskuterade vi då tillsammans med Emma Näs från Kodcentrum. Det var det är ganska trevligt. Ljudkvaliteten är inte helt topp. Det var ju i en väldigt stor aula under... Eh, vi hade ingen ljudtekniker med oss som hjälpte till. Men, eh, men det, det går nog att lyssna på tror jag i alla fall. Så. Mm. Sen drog väl höstterminen igång? Mm. Ja, gjorde den. Och det eh, där finns det knappt pratat. vad vi pratade om i avsnitt 38, men... Eh, Uh, a 39. Uh, den är uh, mm. uh, felmarkerad där. Ja, ah, jag har nog fel här. Uh. Okay. Uh, men uh, 80,000 hours med Michael Webb, MetaGPT, ChatDev, står det i show notes. Mm. Så um, det var väl det vi pratade om antagligen då. Och jag kommer inte exakt ihåg vad Michael Webb var. Just det, ja. Michael Webb, den har vi ju använt mm. många jag gånger. Jag tycker där. den har varit bra. Jag har... Det är podcasten där, ja. Mm. Jag har djupat lite i hans eh, AI-paper eh, där han eh, tittar på arbetsmarknaden och hur AI kommer att påverka arbetsmarknaden. Mm. Det här gjorde han 2020. Och, eh, kort och gott, i, i, väldigt intressant, visar grafer på hur industrialiseringen eh, träffade de lågavlönade i jobben och förändrade dem i, i grunden. Medan datoriseringen eh, och digitaliseringen eh, träffade de medelinkomsttagarna väldigt, väldigt mycket. Medan AI då kommer att träffa höginkomsttagarna och eh, mm. den typen av jobb och påverka dem främst. Att, spännande undersökning att läsa, just eftersom den var så tidig också. Mm. Take a walk on the wild side, jag inledde vi med att sjunga lite och åkte på copyright-problem på YouTube och, och andra <laughs> möjligheter. Trots att det var vi själva som sjöng tyckte vi, men det hjälpte inte. Ja, det var väl Voicify vi testade där för mig. Ja. Mm. ja. Det var både många Soundraw, Stable Audio, Eleven Labs, um, Voicify, Open Interpreter, MetaGPT, Chatdev, Agentverse, uh, Black Mirror, Bandersnatch pratade vi tydligen om. Då också. Just det. Många började... saker. Mm. Sen fick vi besök av eh, eh, Tensetti och eh, Som pratade om sin eh, bok och kompensatoriskt lärande. Och. Och ja, ingen uppdatering där det har gått med, med just boken, men, men eh, vi, jag ser ju att det händer mycket i deras community och de eh, är ganska aktiva på, på Instagram och lite överallt. Så eh, kommer jag inte ihåg. Också. Jag har egen podd till och med. Ja, ja du har varit med Anders kanske? Nej? Jag har, jag har hängt i den någon gång i alla fall. Ja, precis. Vad heter den? Då kan vi väl tipsa om den. Liktes. Minns inte ja. bra kan du. Vi... Nej, oh, jag work nånting. Jag återkomma att jag kommer och yeah. ha yeah. yeah. koll på det. Ja, just det. Men det är after work på Discord-kanalen mm. är det väl lite? Är det som mm. man kan mm. kalla mm. det? Japp. Yep. Grymt bra. Och Egypte 4 Vision, det var ju en stor grej tyckte jag i alla fall, och du också Fredrik och kanske du också Anders när det släpptes, ja, ja. så det gjorde vi ganska mycket på... Ja just det, det var då jag körde via VPN USA, ah, spelade in podd då. samtidigt och vi körde mm, live eh, demo. Och det var bara mm. jag som hade tillgång till det. Mm, Vilken jag känsla! Jag, det. jag var först, alltså, det är ju, det, alltså, det finns ingenting bättre än att vara före Johan och Anders <laughs> eh, vad det gäller teknik. Det, mm. det, jag kan leva länge på det här liksom. Där. Mm. Kommer aldrig förlåta dig. Ja. <laughs> Men det, men det gick ju väldigt, väldigt snabbt efter detta. Det, det, låste, det, det, det kom ju, om jag minns rätt, var det inte mer han. än någon vecka eller så va? En vecka, tror jag. Nej, jag trod, ja. tror det kom på fredag sen. Så att... Jag ja, han borde skapa nya konton med hjälp av VPN och krångla och, och sådär. Mm. så där. Så bara smackade det till. Oerhört cool teknik i alla fall. Ja. Sen är vi nästan inne på nutid. Eller, ja, nej, det är förra avsnittet mm, här. Senastan. Ja, ja GPTS. Mm, och det var ju att OpenAI hade släppt sina GPTS. Har ni, äh, har ni använt GPTS någonting? Jag har börjat använda det jättemycket. Jag har byggt en egen GPT. Mm. Som har ett API-anrop mot mitt eget kodbibliotek. Den har listat trädstrukturen, listat en mapp och en fil. Så den har helt koll på mitt projekt i realtid. Så du så kan, så kan ställa frågor så, här... så är den alltid uppdaterad med det senaste. Exakt, i... och då har jag gått över från att skriva kod och ha en co-pilot som är en assistent mm. till att jag mer formulerar vad jag vill ha gjort. Så då blir det så här, på inloggningssidan så vill jag ha en återställd Och Då letar den rätt på vilken inloggningssidan är. Den letar rätt på alla mina endpoints och hur databasen ser ut. Och så säger den, de här ändringarna behöver du genomföra. Och det funkar skitbra. Det där är ju galet bra, mm. det vill jag också ha. Och så säger man. Alltså det, du, du, lite ja. ful, kan du styla lite som de andra knapparna är stylade. Du läser in alla style sheets och applicerar det. det och det är bara att du på. har satt upp, för du kör GitHub antar jag, och då har du... Ja, jag kör en annan lösning för det här, men det var ju inte ah, så ja. göra på GitHub också. Ja, för det borde bara vara att sätta något access-token och sen ja, så... Deras api och sen... Ja, säkert. Men det finns ju tjänster som gör detta. Jag tror jag delade det i någon av våra interna Discord-kanal där Johan. Att du, mm. kan, det, du kan alltså koppla en, en tjänst till ditt GitHub repository och sen så skriver du bara kraven, sen bygger den åt dig. Alltså du går in där och skriver en issue på GitHub och sen så bygger mm. den och mm. testar. <laughs> så att det är... Ja, jag vill att knappen ska mm. vara röd, skriver du som en issue i GitHub. Mm. Och sen så då går den in och bygger det, och sen testar den också. Ja, det är en ny värld vi går mot. Ja, så då blir man GitHub-programmerare istället då. Du skriver mm, bara vad du vill så. göra i GitHub. Så. Mm. Så. Ja, jag också använt... Jag... Man ska inte glömma bort igen här att det ing, aldrig någonsin kommer att vara så uselt som det är just nu. Nej, Nej. Jag har använt det till väldigt mycket enkla saker. Alltså så här, okej, okay, nu har jag en, jag ska ge studentfeedback. Och så har vi ofta att vi har, vi är flera lärare som har rättat och alla har skrivit lite kommentarer. Någon skriver på engelska, någon skriver på svenska och det är lite så här blandat. Så du har jag bara gjort en GPT så att jag tar de här kommentarerna så bara klistrar jag in det i den och så GPT har jag spesat att du ska, du ska inleda med det här och du ska avsluta på det här sättet och, och lite förhållningsregler hur den ska sammanställa det här och så vidare. Väldigt enkelt. Jag gjorde en redovisningskonsult till, till vårt bolag som har koll på kontoplan och lite sådär så kan den svara på enklare bokföringsfrågor och sådär. Funkar också bra. Um, har jag mer? Jag kopplar in till Skolverkets API för kursplaner. Just det. Och sänkte Skolverkets API. Ja, Just det. <laughs> um, Nej, men precis. Vi använder det för att skapa ner quizfrågor till lite quiz vi har och sådana grejer. Ja, men det, det är ju smidigt och enkelt. Det blir lite som en nästan... Det blir väldigt mycket alltså som en... Som man använde trådarna tidigare, att man hade sin tråd där man skrev vissa grejer men så glömde den ju bort mm. det sist och så. Men här, här blir det mer koncentrerat. Så jag tycker det är en väldigt enkel grej. Vad eh, ja, gillar på. att man kan göra dem privata och publika. Mm, precis, och dela med, med varandra och använda samma. Och, ja. Mm. Ja, men det är perfekt. Um. Ja, då är vi framme vi idag. Idag. Mm. Vad heter det här avsnittet? 44 måste det vara, vecka 50 mm. för jul. Precis, vi är tillbakablick tror jag vi kallar det här avsnittet, va, eller hur? Mm. Och då ska ni få skicka den här fina bakgrunden också, för den har inte jag tillgång till. Så att det ska ni få göra till mig, så att jag kan lägga upp den lite. Uh, ja, och vad vi nu är idag här nu då, innan vi, nu har vi ju hållit på en timme här så vi kanske kan göra ett avsnitt till som inte är en tillbakablick utan där vi Nej. liksom uh, pratar om nuläget. Men om vi ska sammanfatta så här jättesnabbt då, jo, det hände ju väldigt mycket med ChatGPT bara för uh, veck några veckor sedan och jag kommer inte ihåg datumet men då GPT-4 Turbo kom. Mm. Och det vi har sett är ju att vi har en token limit som egentligen snart inte är något problem. Det har, vi, det har vi förutspått, Bara för inte för att vara sån, men är det någonting vi har sagt är att det här med tokens, det kommer nog vara en övergående problem. Ja, och, och vi börjar ju nästan redan se här. det. Det är 128 000 nu på GPT-4. Och Claude 2.1? 200 000. Eh, 100 000 tokens tror jag. Men 2.1 tror jag 2000 000. Då, då var det mer än vad vi visste, då har den, ja precis, det stämmer säkert. Ja. Jag tror det, jag, jag kollar det parallellt, pratar på det. Ja. Uh, och sen kan man väl säga då det som händer mycket också är väl inom open source. Uh, det dyker ju upp så otroligt mycket hela tiden inom det. Och bara det jag tyckte det var så roligt, jag har inte hunnit utvärdera det riktigt ändå, men det var ju bara i förrgår kväll så släppte ju Mistral. Mistral är ju ett franskt företag, en liten startup som har släppt en, en eh, modell då som heter Mistral, en, en 7 billion, eh, storlek eh, i parametrar. De släppte en magnetlänk på, alltså, mm. på på X eller Twitter i förrgår, tror jag det var, utan några kommentarer. De bara smack, bam! Så här. Ja, det det. Och samtidigt då tar de in då 4 miljoner dollar <här> i, i pengar också. Och nu börjar, verkar det som att den verkar vara en, en ny sån där foundation-modell då, Prat, eller, ja, eller om det nu är någon finetunad modell av Lama eller något sånt där, det vet jag inte. Men den verkar vara väldigt, väldigt bra. Eh, och då är det ju också en, den är byggd i åtta moduler tror jag, så det är det som är åtta mm. gånger sju biljon, så det är inte en stor utan det är någon, någon typ av annan arkitektur då. Också multimodal eller textmodell? Det, jag tror att det är text, men bara. Mm. Mm. Två av våra 200 000 token. Mm. Ja, så mm. tanken är att vi tar ett nytt avsnitt nästa vecka och blickar framåt då mot det nya året och ja. vad vi tror. Och egentligen nu, nu har vi varit dåliga, för jag vet att vi har haft massa bett så här. Inom ett år kommer och di, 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 di. Men det har vi inte skrivit upp kanske, så vi har, har dålig koll på dem där. Men vi kanske kan hitta men, några men... sådana här frågeställningar som vi kan försöka svara på vad vi tror. Jag hade nöjet att få testa Metas AI i Messenger. Jaha. Ja. Den har inte släppts i Sverige. Men Jag var i en chatt med en amerikanare och han kunde släppa in den. Ja. Ah. kändes lite som en 3.5 hallucinerade friskt. Sjukt snabb på bilder. Okej. Okay. Men den kommer in som en, ett, en samtalspart och du, ja, du, du ja, nämner så det den. Och, så, det som är så, ja. så konstigt är att den först inte kände till att jag var i tråden. ja Och jag kunde inte tilltala den, så jag fick gå via han som prox hela tiden. Okay. Efter en stund började den förstå att jag var där. Okej, men den ja, okay, fattade där. nog inte för att nej, det, nej. Så, det är blockat jag eftersom jag du har ett svenskt konto. Ja, ja. Och så fort jag svarade på honom så ställdes frågan om till den andra killen. Mm. Mm. Okay. Lite som limboläge. Så, limbo -läge. Mm. så mm. borde det inte vara om alla hade tillgång till den. Mm. Nej. Jag är fascinerad att den hittade på så pass mycket saker. Vi frågade om hamburgare i Kalmar till exempel. Mm. Och Den gav ett alldeles korrekt svar på en, en restaurang här. Så bad vi om några till och så drog den till med tre till. Fullständigt påhittade. Men nästa stund så började den söka efter saker med Bing. Så den har ju tillgång till sök, men använder det inte. Och att de söker med Bing gör ju också att man undrar lite grann, är det GPT bakom? De borde väl använda sin egen modell? Bing ja, det borde de. de inte. Det vore ju jättekonstigt om de inte kör med Lama eller något liknande. Så varför väljer de Bing av alla ställen? Hmm. Nej, det kan man fråga sig. Spännande. Hörde ni? vi har eh, och ni har orerat på i eh, 1.20. Jag tänker att det är syn att sätta eh, världsrekord eller i alla fall poddrekord i längd eh, med det här avsnittet. Mm. Så att, eh, jag tänker att vi ska runda av och eh, så kan vi väl lova alla då, eh, för jag vet Rickard och kompani och alla andra som kommer och eh, ger en små försiktiga hintar att det saknas eh, ett avsnitt. Vad har hänt? Kom igen nu, eh, ut med nästa avsnitt. Eh, Fredrik, du blev... Du kom fram folk på tåget och, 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 och hälsade på dig och så där. Så att då, då kan vi väl lugna alla nu med att säga att nästa vecka så kommer det ett nytt avsnitt. Ja, av men det gör det. det gör det. Teknik i akademi. Eller vad vi kan tänka oss heta kanske redan nästa vecka. Det hade väl varit snyggt att avsluta året med ett namnbyte. Vem vet vad vi landar i. Det får vi se. Men, men just nu så tänker jag att vi säger Eh, trevlig Lucia till alla, för det är väl det som kanske ligger eh, framåt i kikan och så hörs vi nästa vecka. Hej på Hej. Hej er!